Hörrni, hoppas att det smakar. Och ni får fortsätta att ta trots att vi börjar med en liten kort intro. Jag heter Maria Forshuvud, jobbar med svenskmärkningen, den frivilliga ursprungsmärkningen från Sverige. 7 av 10 svenskar tycker det är viktigt med svenska råvaror och svenska livsmedel och vill välja svenskt i butik. Och vi ser en tydlig ökning under de senaste åren. En tydlig ökning på viljan att handla svenskt. Och vi tycker som konsumenter att matens ursprung är viktig. Att vi vet vad det är vi stoppar i oss blir allt mer viktigt. Vi bryr oss mer. Och ofta när vi pratar om matens ursprung så är det synonymt med svenskt. Och de svenska livsmedlen, de svenska råvarorna, de har ett rekordhögt förtroende. Vi mäter årligen svenskmärkning och ser hur också vilket starkt förtroende det finns för de svenska värdena. Och det finns många bra skäl till det. I höstas så kom Naturvårdsverket med en rapport som kallas Prinsrapporten. Och den visar att drygt 60% av matkonsumtionens klimatpåverkan den kommer från livsmedel som är importerade. Att välja svenskproducerade livsmedel, råvaror som är odlade eller som kommer från Sverige, det är också att till stora delar väldigt mycket äta hållbart. Vi har effektiva och kunniga bönder. Den svenska odlingen den ger ett lägre klimatavtryck. 95, som ett exempel från den här Prinsrapporten som jag talade om precis, så kan jag säga att 95% av de bekämpningsmedel som används i odling kommer ifrån mat som är importerad, odlad utomlands. I Sverige så har vi friska djur. Vi har goda rutiner i djuruppfödningen. Ett djur sjukt så är det endast det djur som är sjukt som behandlas. Och det här sättet att arbeta och föda upp djur som de svenska bönderna gör, det innebär att vi har den lägsta användningen av antibiotika i EU. Köttet som vi äter är också producerat på ett klimatsmart sätt, internationellt sett. I ett EU-perspektiv så har vi 25% lägre påverkan. Det finns många värden kopplade till det svenska, de svenska livsmedlen, de svenska råvarorna. Utöver det jag nämnt så är det jobben, den biologiska mångfalden, att vi har djur som är ute och betar och upprätthåller öppna landskapen. Vi har vatten. Det finns många värden. Och många av dessa värden finns med när vi pratar och säger att vi vill välja svenskt. Så, det borde väl vara klappat och klart. Eller hur? Ändå så är det så att det är bara varannan tugga som är svensk i snitt om man tittar på det vi producerar i Sverige och det vi äter. Och varför är det så? Beror det på att vi har brist på livsmedel, på svenska livsmedel i Sverige? Svenska råvaror? Är det för dyrt? Kan det vara svårt att hitta? Det ska vi prata om nu när vi pratar om bäst i klassen, rekordhögt förtroende. Varför är det på det sättet? Vi ska ha ett samtal i en panel här under en trekvarts tid. Och det här samtalet det leds av Lovisa Madås som är medgrundare och till Agfo. Och du är journalist och du är affärsutvecklare. Du får säga några ord själv också. Så att jag lämnar över till dig. Och innan jag gör det så ska jag säga att när jag säger vi som har det här så är det så att det är Svensk Märkning som gör det här tillsammans med Sydgrönt. Odlar i samverkan i södra Sverige. Och då är det Sara Berger som har varit initiativtagare till det här samtalet också. Så nu drar vi igång tycker jag. Och får lite tempo i det hela. Välkomna allihopa. Ja, hoj. Tack så mycket Maria. Och Maria, du kan stanna kvar här. För att du ingår ju faktiskt i panelen också. Så effektiviserar vi det ytterligare. Hej allihopa här inne.
Hej, bra. Det här är GDPR-tider. Det innebär att jag behöver säga att det här filmas och livesänds och det fotas också. Tycker man inte riktigt om det så välj yttersidorna, för där är det mindre av filmningen, perspektivet där. Jag ska säga hej till er självklart också som deltar via webben. Strålande att du är med oss. Det här samtalet kommer pågå fram till 1:15. Men vi gör så att vi har panelsamtal här i 45 minuter och sen så öppnar vi upp för frågorna. Så vi håller en kvart åtminstone till frågor för er. Hur låter det som en plan? Utmärkt. Bra. Och det är ju så att alla stjärnorna verkar ju stå helt rätt. Vi har ett ökat intresse kring det vi äter, hur det produceras. Undersökningarna visar ju att svenskarna har ett rekordhögt förtroende för den svenskproducerade maten. Och trots det så är ju bara varannan tugga svenskproducerad. Så någon stjärna står ju lite fel. Tittar vi ut över det i ett EU-perspektiv så visar en nyligen producerad EU-rapport från EFSA, det är EU:s myndighet för livsmedelssäkerhet, att svenskarna sticker ut även där. Hur sticker vi ut då? Jo, genom att när man frågar svenska konsumenter vad som är viktigast, ja, då hamnar matens ursprung på plats nummer uno. Nummer ett, det är den viktigaste aspekten, säger de enligt EFSA. Därefter följer matens näringsinnehåll, etiska värderingar som miljö- och djurvälfärd och först på delad fjärde plats enligt EFSA. Där kommer smak och pris. Där ser ni. Så varför väljer vi inte då mer svenskproducerad mat och vems ansvar är det? Och är det så enkelt att ju mer vi vet om maten desto mer rätt val gör vi? Jag har inte de svaren. Jag tror att ni sitter på många svar. Men vi har många svar i den här panelen. Därför tycker jag att det känns väldigt glädjande att välkomna upp följande på scen. Ja, Maria Forshuvud från Svenskmärkningen står ju redan där. Välkommen. Sen har vi Sara Berger, du är vd på Sydgrönt. Varmt välkommen upp. Vi har Maria Gardfjell som är förste vice ordförande i miljö- och jordbruksutskottet. Svårt ord där. För Miljöpartiet, välkommen upp. Tack, tack. Vi har Marcus Wahlgren, du är butikschef för Stora Coop Visby. Du är också utsedd din butik till Sveriges mest hållbara livsmedelsbutik, eller hur? Yep. Välkommen. Anders Högberg, där sitter du. Varmt välkommen upp. Du jobbar med innovation, forskning och public affairs hos Orkla. Och vi har Sara Fröling Lind. Du kommer från Ungdomsbarometern och är expert på konsumtion och livsstil. Då med koppling till den yngre generationen. Där har ni dem. Ni var många. Ni får formera er så att alla står liksom i en bra där. Ja, utmärkt. Ja, jag står här. Jag tycker vi börjar med en väldigt enkel, rak fråga. Är det ett problem att vi bara tuggar varannan tuggar svensk? Ja eller nej? Ja. Det är ett problem, ja. Mm. Ja. Sara Berger, är det ett problem? Jag säger ja. Ja. Absolut. Ja. Ja, kanske inte oväntat därifrån här. Ja. Ja. Vi har ja, det är ett problem. Och Anders Högberg från Orkla sticker upp med ett ja. Då tycker jag att, Anders, varför är det bara ett ja? Ja. Är det inte ett problem? Jag tänker så här, liksom att som Orkla, som är ett väldigt, väldigt stort livsmedelsföretag, vi är tredje största i Sverige, Nordens största livsmedelsleverantör, skulle jag vilja säga, till dagligvaruhandeln, så jobbar ju vi globalt mycket, och framförallt i Norden och Baltikum. Va? Alltså vårt ansvar är ju att ta och ställa om livsmedelskonsumtionen. Och är det då så att det svenska är det absolut bästa, då vill vi ju använda det, va? Men inte till vilket pris som helst, för då dödar vi vår egen konkurrenskraft i Sverige till exempel. Men du hör ju Maria Forshuvud säga här att den svenska livsmedelsproduktionen ligger i världsklass. Vi har lägre utsläpp, vi har jättelåg antibiotikaanvändning. Och ska vi inte satsa på det då? Absolut, det gör vi. 75% av det som vi 75% av köttet vi använder idag är svenskt. Det använder vi i Felix köttbullar till exempel. Vi gör ju det för att det är i världsklass.
jättehäftigt. Men samtidigt så vill ju vi påverka resten av våra marknader att gå i den riktningen. Därför vill vi gärna locka hit produktion till Sverige. Jag är en industrialist. Och vi är jätteduktiga på industrialisering här i Sverige. Så det är det vi ska. Vi ska satsa på industrin här. Locka hit industri, locka hit produktion från andra länder. Så vi kan använda de här excellenta svenska råvarorna. Men samtidigt kommer vi aldrig göra avkall på att ställa krav på alla våra leverantörer. Oavsett var de kommer ifrån. Oavsett vilket land. Och då gäller det att svenska lantbruket hänger på. Mm. Maria Gardfjell, vad tänker du när du hör att bara varannan tugga är svensk då, från Miljöpartiets sida? På vissa sätt, nu kan man ju säga vissa självklarheter som alla redan vet, att alla bananer kommer ju naturligtvis alltid vara importerade. Och alla betor har förutsättningar att bli helt svenska. Så att det är ju naturligtvis viss del av speciellt frukt och grönsaker som alltid kommer att vara importerat. Mm. Därför vi har inte riktigt förutsättningarna för att odla dem i Sverige. Men det vi har förutsättningar att producera borde vi producera mycket mer. Förra året på Almedalen så gjorde Miljöpartiet ett utspel där vi föreslog att Sverige borde nu anta ett ny självförsörjningsmål. Egentligen har vi ingenting, men vi har ju ungefär 50% nu och målet borde ligga upp mot 80%. Och av flera skäl, både utav miljö- och klimatskäl men också av sårbarhetsskäl. Så vad borde vi producera mer av då? Vi är självförsörjande på socker, spannmål, morötter. Ja, det här med självförsörjningsgrad är ju en bred fråga egentligen. Det handlar ju inte bara om maten. Det handlar ju också om hur jordbruket är beroende utav saker utifrån, till exempel diesel eller andra insatsmedel, bekämpningsmedel och handelsgödsel och sådana saker. Vi har ju ett jordbruk som i väldigt stor utsträckning är mycket mer beroende av utlandet än vad själva produktionen av produkter är. Men det jag tycker att man ska satsa på extra mycket, nu kanske jag är lite så här... Nu, Sydgrönt har bjudit in här. Det jag tycker vi borde... Men ute efter lite spänstig debatt, ska vi säga. Det jag tycker vi borde satsa otroligt mycket mer på, det är ju dels att producera det kött som vi äter här i Sverige själva. Och helst av betande djur på gräsmarker. Och verkligen gynna naturbetesmarkerna. Men det vi också måste satsa allra mest på, det är faktiskt grönsaksodling. Vi har alldeles för lite grönsaksodling i Sverige. Vi kommer in på det grönsaksodlingen också. Men jag vill innan vi gör det prata lite grann om så här, vilken anser ni vara den enskilt största anledningen eller faktorn till att vi inte äter mer än varannan tugga svensk? Sara Berger, Sydgrönt. En stor anledning. Nej, men jag tror egentligen att det finns många delar i kedjan så att det egentligen är ett samspel. Men om jag nu måste välja en så tror jag tillgänglighet är väldigt viktigt. Och vad betyder det? Ja, men jag tänker ju att det handlar ju dels om att se till att det finns svensk produktion under en längre del av året. Att vi jobbar, och här har ju vi ett ansvar att jobba med lagringstekniker, att se till att odlingsplanera på ett sätt som gör att säsongen blir längre och att vi verkligen kan så att säga erbjuda svenska alternativ. Men jag tror ju också att det handlar om tillgänglighet i butik. Det är ju där 70% av köpbesluten tas. Så jag tycker att man borde tydligt jobba och lyfta fram svenska mervärden där. Markus, det där kommer vi prata mycket mer med dig om sen. Men Maria Forsheve, du har ju jobbat med de här frågorna länge då. Vilken ser du som den enskild största anledningen till att det bara är varannan tugga svenskt? Alltså, en väldigt viktig anledning, det är faktiskt det som Sara säger, tycker jag och tycker vi. Skyltning och exponering och tillgängligheten i butik. Naturligtvis så ska produkterna vara ordentligt märkta så att man ser ursprunget på produkten. Och det är ju det som den här märkningen som vi jobbar med då, den talar ju om att hela produkten är tillverkad i Sverige. Det är inte bara odlat utan också förädlat och packat i Sverige. Och det ska man ta hela vägen ut i butik och exponera tydligt. Och när jag pratar med handlare så får jag nog ofta det svaret också. Är man duktig på att exponera, lyfta fram och kommunicera, då säljer du.
gör en snabb poll. Tycker ni det är enkelt att när ni går i en butik att se vad som är svenskt producerat? Ja. Ni är lite, ja, nja. Jag skulle säga så här, det blir ett nja. Så. Ni på webben, ni får göra en egen Twitter-poll. Ett nja här. Och Anders Högberg Åkla, du vill kommentera på det? Nej, jag tänker att det är väl lite si och så ibland. Det kan jag väl absolut hålla med om. Jag tror att Orkla kan bli bättre på det också. Även om vi nu har cirka 50 svenskmärkta produkter. Och det är klart att det är en liten andel. Men nu jobbar vi i komplexa kategorier också. Med ganska komplexa råval och flöden. Så kan man ju veta. Liksom, så att säga. Men då, jag skulle vilja kommentera lite grann. Hur ska ni bli bättre då? Ja, men alltså jobba med svenskmärkning till exempel. Mm. Absolut, den ska vi fortsätta jobba med. Men som jag sa, det är komplexa kategorier med ja, ibland trånga råvaruflöden. Liksom. Så där får vi liksom jobba med. Men jag måste få kommentera på en sak. Varför vi är där vi är idag. Vi gjorde en omställning 1990 där vi la bort fokuset på självförsörjningsgraden. Det gjorde vi, och det gjorde vi rent politiskt. Liksom. Så tack och lov att vi har fått en livsmedelsstrategi. Ja, nu har vi ju den sedan 2 år tillbaka, en livsmedelsstrategi då. Men det anser du var den största enskilda anledningen till att vi är där idag? Alltså jag skulle vilja säga att ja, men vi har tappat fokuset på produktionen här i Sverige rent politiskt sett. Det gjorde vi 1990 skulle jag säga. Men får jag bara flika in där? Mm. Jag minns ett seminarium på Almedalen för kanske 3-4 år sedan där livsmedelsindustrierna hade ett seminarium där de liksom stod och sa så här: vi är stolta över att vi kräver minsann inte svenskproducerade råvaror. Och jag menar, det har faktiskt hänt någonting de senaste åren. Det har varit en väldigt negativ hållning från svensk livsmedelsindustri, inte alla naturligtvis, men många, under ganska många år. Och nu ser vi en förändring. Det tycker jag är bra. Det får vi nästan industrin kommentera på, Anders. Nu var jag var inte faktiskt andra året som jag är i Almedalen, ja. Så jag ska vara svaret skyldig. Det var inte skyldig. Ditt fel. Nej, det var inte du som så sa det i Almedalen. Jag tar det inte personligt, absolut. Va? Men jag kan ju se förändringen. Jag kan se förändringen, men jag ser också en förändring överhuvudtaget när det gäller hela hållbarhetsfrågan. Och den kommer ju nu väldigt abrupt. Liksom. Och här ligger det. Alltså det svenska, vi har ju sådana fördelar i hela den debatten. Och det, vi är ju inte blinda i Orkla. Vi är ju inte det. Orkla är inte blinda. Det tror vi inte heller, tror jag faktiskt. Men Sara, du ville ju också kommentera. Ja, men gärna. Från ungdomsbarometerns sida. Precis. Vi på ungdomsbarometern studerar ju ungas beteenden och preferenser och agerande och sådär. Och ser ju att när det kommer till att välja mat och vilka mervärden, vad som är viktigast när man handlar mat, det är svenskt och det toppar över närproducerat och ekologiskt. Men siffrorna är väldigt, väldigt nära varandra. Och jag tycker det talar väldigt mycket för den ungdomsgeneration vi ser idag, att det är viktigt med hållbarhet och man är väldigt engagerad och man vill göra rätt. Men vad ska man välja? Det är svårt att veta om det är bäst att köpa svenskproducerat eller om man ska välja ekologiskt istället. Och samtidigt så växer ju liksom den vegetariska trenden och att äta mer vegetariskt. Och att äta svenskt är väldigt kopplat till svenskt kött, svenska mejeriprodukter. Den typen av livsmedel som man som ung kanske väljer bort i högre utsträckning idag. Man tänker inte på att tomaten absolut inte är svenskproducerat. Nu tittar jag ner i mina papper och konstaterar att 15% av de tomaterna vi käkar i Sverige idag kommer från Sverige. Så att det är ju inte så många svenska tomater. Och då har vi gått ner från 25% 1988. Men någon som då faktiskt har tagit tag i det här, det är Marcus från Coop här i Visby. Just det. Du gjorde ju helt sonika så att du tog bort det utländska köttet i din butik. Jo. Kan du berätta vad reaktionerna blev när du gjorde det? Ja, men det var lite upp och ner var det ju såklart. De flesta stod jubla och tycker det är fantastiskt. Ni får ursäkta, kanske inte alla hör vad jag säger med att jag är gotlänning, så det var hemskt mycket fastlänningar här, men jag försöker. Jag ska prata. Jag kan prata lite. Nej. När vi väl Max, du får ställa fram lite, ja, så att vi också. Hej. Så. När vi väl valde det, ska jag säga, att då var vi i kontakt med LRF på Gotland. Det var de som lyfte upp frågan att nu har vi problem här. Skördarna bränns upp, vi har inget foder till våra djur, vi har panik. Vi måste få upp försäljningen för att kunna
få bort, och de var tvungna att utslakta djuren då. Så då sa vi att nej, men då tar vi bort det utländska, då har vi inget utländskt färskt kött i butiken, det finns ändå fryst för det var svårt att plocka bort, men just det färska köttet då. Så plockade vi bort det och så ber ju världens halabaloo om det. Från vem? Ja, nej, det var, ja, det var lite centralt håll. KPC tyckte att det var lite det här får ni inte, det här blir lite småsvårt, för då har vi ska ju faktiskt sälja även utländskt över jul och nyår och sen när vi inte har tillräckligt med kött, så då kommer det bli lite liv och tänk om alla gör så här nu. Och det var lite så där, det skrapte lite grann, ingen fara alls, men de blev lite så där. Kunder, en del tyckte att det var helt fantastiskt, alltså då ungefär en 80% då, som du sa själv, procentuellt sett 80% sa att det var fantastiskt, 20% ville ju ha det utländska för det var mycket billigare, så det är ju faktiskt en prisfråga också. Tillgängligheten kan vi komma tillbaka till senare. Men vi tog bort utländska kött och väldigt stolta för det, och det slöt med att landsbygdsministern ringa och gratulera oss för en bra kampanj. Så då tänkte vi att då var det bra. Då var det bra. Men du är också, men Marcus, du är ju en del av en, ja, du ska tjäna pengar också. Ja, det ska vi göra. Vi är ju vi är en kooperation, så vi är inte vansinnigt vinstdrivande som vissa andra av våra konkurrenter kanske, men vi måste ha en stabil försäljning och vi ska tjäna pengar givetvis för att kunna utbilda vår personal och att kunna investera givetvis. Och det har gjort, vi har ju ökat rätt rejält, vi är den förening i Sverige som ökar mest just nu, så ser det positivt ut, så det är väldigt många som har valt oss, så det är vi ju glada över givetvis. Det är inte bara köttet utan det är andra grejer, men det kan vi också återkomma till. Och du menar, när vi pratade vid innan det här seminariet, då sa du att du tycker ju också att handlare överlag måste ta mer ställning. Ja, det tycker jag. De var lite in på det innan här i panelen, att det är faktiskt butiken i sig som står ut med det sista. När kunden kommer in och ska handla, de ska göra valet. Då är det faktiskt vår uppgift att kunna visa vad vi står för. Att vi har tagit bort de vanliga potatisen, den svenska potatisen, och kör gotländsk ekologisk potatis i vår lösvikt till exempel. Sådana beslut, och det, då måste man och våga göra det och vara beredd på att det kan bli lite stormigt. För att hur den är så går ju priset upp lite grann. Än så länge ekologiska potatisen är ju inte riktigt i den som mjölken ungefär, det skiljer sig 70 år tror jag på den ekologiska och vanliga. Men potatisen är inte riktigt där. Sen den, är vem, den är vansinnigt god. Då har man smakt den så köper man den igen, och det är det som är själva grejen. Då, så att de ja, men det måste ju smaka bra också. Ja, men det gör det. Så, men Sara Fröjlingen in från Ungdomsbarometern. Gör Marcus rätt där? Efterfrågan är yngre generationer, företag och handlare som tar tydlig ställning. Absolut, och ser vi till unga så ställer de allt mer krav på aktörer, framförallt alltså livs... Ja, exakt. Det är svettigt. Vilket jag tycker är helt rätt. Alltså, det är klart att man ska göra det och man måste påverka i alla led. Och att få folk, fler människor och fler aktörer att, som framförallt har makt, vilket ju många livsmedelsaktörer framförallt har, att skapa ett mer hållbart samhälle. Och gör det tillsammans med producenterna då, för de står ju också med. Jag är en rolig lyssnare. Ja. Ja. Står ju i ett läge, jag tänkte på märkningen när vi går tillbaka till den märkningen, om jag får lov. Ja, förlåt. Jag tror att vi alla kliver fram lite så att syns ni. Nej. Nu, även ni, Anders. Märkningen, jag pratade med japanske 7-Eleven, var på besök förra veckan, de 10 högsta, 22 000 butiker. Det är jättestort, de var och träffade oss för 2 veckor sedan. Och de står och tittar på den med märkningen med fair trade eller med svenska. Och de tycker att ja, men det här är svårt för oss, för vi sätter märkningen längst bak. Det är knappt att vi vill stå för fair trade, för då säljer du mindre i hyllen. Och för då tror ju kunderna att det är dyrt, för att då bla bla bla, sen kan man bara prata vidare om det där. Så att där vi är just nu tror jag att där har ju de ett ansvar vad det gäller producenterna att vara stolta över den här skylten, att den inte är så liten, för den är väldigt liten på rätt mycket av frysta produkter, till exempel på djupfryst från Felix. Så står det, men det står ett litet. Vi ska vara ännu stoltare över att det är svenskt, och framförallt det gotländska tycker jag då, i och med att vi säljer på Gotland då. Så där kan man ju ta fram egna märkningar vad det gäller det gotländska, det har vi gjort. Du vill se en större märkning helt enkelt? Ja, det tycker jag. Det ska ju synas. Kunden ska få reda på det. Sen ska vi ta vårt ansvar i butiken givetvis att lyfta fram de svenska artiklarna och de gotländska artiklarna, givetvis. Jag har 2 kommentarer. Sara, du var faktiskt först där. Ja, men ett litet inspel bara på just det här med att märka upp i butik och att tydliggöra vad ens val innebär och hur det påverkar och hur man skapar den bästa effekten som konsument. Det blir så viktigt när vi just pratar om livsmedel, där man faktiskt fattar beslutet i stunden i så hög utsträckning. Du läser inte på samma sätt som om du ska köpa en hög engagemangsprodukt, om du ska gå och köpa en bil eller liknande, utan du fattar verkligen beslutet i butik. Så att stötta och hjälpa konsumenten där är ju
Det är avgörande. A och O. Och hur gör Orkla det då, Anders Körberg? Nej, men alltså det måste ju ändå få kommentera det här med märkning. Och det, jag tar med mig den liksom så sätt att vi kan alltid göra större märken på våra förpackningar. Liksom. Sen finns det ju alltid en begränsning för hur mycket vi får, får plats med på förpackningen. Va? Tittar man den märkning vi har på potatisprodukterna så tycker i varje fall jag att den är relativt stor jämfört med mycket annat som vi gör. Va? Sen kan det ju alltid bli förbättringar. Liksom, så att säga. Men jag tänkte säga här också, liksom, det är ju lite grann, för vi pratar ju en hel del om... Vi pratar en del om färskvaror här, va? Sen har vi den här andra stora, alltså hela andra sortimentet, va? Med produkter som är blandningar och väldigt mycket olika råvaror. Den har vi en helt annan komplexitet. Liksom. Och det vi jobbar med där, det är ju våra varumärken. Och det är ju trots allt det som är det mest värdefulla vi har i Orkla. Så det är ju varumärken, va? Och det är väl utifrån det som vi jobbar med att ställa krav till våra leverantörer att så här ska ni leverera. Till exempel på djurskyddspolicy som vi är på väg att ta nu. Där vi närmar oss det svenska. Där vi närmar oss det svenska formen. Vi ställer det liksom överallt i hela systemet. Men bara så att vi förstår. Säg en komplex produkt då, så att det blir tydligt. Ta till exempel, det är ju skillnad på en fläskfilé som ligger i disken och köttbullar till exempel. Liksom. Det är ju ändå en sammansatt produkt. Mm. Det är ju lite så. Mm. Ja. Jag hade en liten... Ja, men nu är det faktiskt så att Maria Gardfjell, Miljöpartiet, var före. Jag hade ju också en liten. Just då närmast. Sen ska vi gå vidare och prata lite om lunching. Ja. Nej, men jag tycker att det är oerhört viktigt med märkesfrågan naturligtvis. Och du var ju inne på det. Jag glömmer bort vad du heter, ungdomsborgmästare. Sara. Sara sa ju där att många ungdomar vet ju inte riktigt vad man ska välja. Det finns ju så många olika saker man kan välja på. Mm. Och det gäller ju inte bara ungdomar, det gäller ju alla. Exakt. Tror jag. Men det som är viktigt här nu då, det är ju att inte låta de här trenderna stå i vägen för varandra, utan verkligen förstå vad det är för skillnad på olika typer av märkningar. Och den kunskapen behöver ju också konsumenterna få. Och jag tänker att det är väldigt, väldigt viktigt att komma ihåg att få en sån här svensk märkning, det handlar ju om att få en relation med de man handlar med. Men det finns ju även andra saker som stärker den här trenden mycket, mycket mer. Till exempel om du får veta ännu mer om den som har producerat din mat. Till exempel en gård. Eller att man får reda på att det är kravmärkt så att det uppfyller högre krav, att det finns miljökrav på den här produktionen eller andra saker. Och de här sakerna, de behöver ju inte stå emot varandra, utan de behöver ju liksom komplettera varandra. Och det är det som jag tror är väldigt viktigt i den här debatten om mat och livsmedel, att man inte fastnar i någon slags idé om att ja, de här märkena står i någon slags konflikt med varandra, utan de är kompletterande. Men det finns ett antal, det finns ganska många märken att hålla koll på. Men jag vill bara, Sara Berger från Sydgrönt, hur berättar du då historien om rödbetorna och den produktion ni har? Hur tar ni ut den till konsumenten så man förstår att det är närproducerat? Ja, jag tror det är ju jätteviktigt att försöka närma oss på något sätt mötet mellan producenten och konsumenten. För jag tror ju över tiden så har ju det gapet blivit så stort. Alltså det är så långt mellan stad och land och man ger inte riktigt produktionen ett ansikte. Och kommer man ut och möter våra odlare, det är ju ett otroligt engagemang. Alltså det är ju en livsstil man lever av och med naturen. Så att jag tror vi behöver ju bli bättre på att förmedla den alla värden egentligen som finns i svensk odling, men också berätta storyn bakom så att man får en relation till mat. Idag är det bara 12% av din disponibla inkomst som går till mat. Precis, och den var ju 30%. Ja, 20% för bara 30 år sedan. Precis. Det tycker inte jag är en bra utveckling. Vi lever av mat, det är ju det viktigaste som vi egentligen liksom har. Vi stoppar det i oss, det påverkar vår hälsa och vår omvärld. Engagemanget måste bli större, både för de som producerar maten men också det personliga engagemanget av vad man stoppar i sig. Ja, och du har ju sagt också, Sara Berg från Sydgrönt, att maten måste få kosta. Det får aldrig enbart handla om ett lågt pris. Någon betalar alltid i någon ände. Ja.
Jag har sagt det. Har du sagt? Ja, det har jag. Jag menar det verkligen. Vem är det som betalar just nu då? Nej, men jag tror att Moder Jord betalar just nu faktiskt. Och det är ingen positiv utveckling. Och jag tror att alla, och då menar jag alla, från konsument till politiker till producenter, att alla har ett ansvar för att göra hållbara val. Och jag kommer tillbaka till det här att det måste vara enkelt. Och det finns ju ett ypperligt tillfälle för handeln att kommunicera inte bara pris utan att också det får handla om mervärden i produktionen, i kvalitet och så. Mm. Innan vi släpper in Anders och Maria så vill jag bara ställa en fråga till dig, Maria. Du har ju ändå förenklat genom att rulla ut den här svenskmärkningen som har funnits i 3 år nu. Precis. Eller hur? Ja, den har funnits i 3 år. Precis. Ja. Hur kan ni göra det ännu enklare då framåt för konsumenten? Jag ska svara på det, men först måste jag ändå säga en sak. För att hela poängen med den här märkningen det är just att göra det enkelt för konsumenterna och liksom samla ihop många av de värden som vi har pratat om i en symbol. Och de som är med i den här märkningen som våra ägare och uppdragsgivare, det är livsmedelsindustrierna, LRF och Svensk Daglig Varuhandel. Och alla tre ganska stora organisationer vill att det ska bli enklare att möta den efterfrågan som finns. Så att vi har livsmedelsindustrierna i bakom den här märkningen. Ja. Och i detta då, hur gör vi det då? Vad är nästa steg och hur drar vi det vidare? Jo, men det ligger mycket i det. Att den här storleken på symbolen, på en förpackning till exempel, den är väldigt viktig. Den ska inte ta över ett företags eget varumärke, men den måste synas tydligt. Och jag har fått ett så bra exempel på det av en leverantör som berättade om vad som hände när man ökade på symbolen och kommunikationen på sin förpackning om att det var svenskt. Liksom, han uttryckte det som så, i takt med att vi ökade storleken så gick försäljningen på det här sättet. Alltså efterfrågan. Man gjorde det tydligt och man gjorde det enkelt för konsumenten. Och sen så skyltar man upp i butiken också. Så att det är det svar på frågan förresten. Ja, det är frågan framåt, absolut. Ja, ja. Men jag tycker att på något sätt så just nu ställer vi någon... Vi har en väldigt stor tro till att det är märkningen som gör att vi gör rätt val. Eller förstår jag menar att... Så här, det finns mycket mer i det, men det... Ja, och Maria, vill du kommentera lite kort här då? Ja, men det var ju flera här som sa att det var tillgängligheten som var liksom A och O för att kunna köpa de här produkterna. En del i tillgängligheten är ju tillgången. Att det faktiskt inte produceras tillräckligt mycket som är svenskt som vi skulle kunna köpa. Ursprungsmärkning pratar vi ganska ofta om och då tänker man ju på butiken. Men vi äter ju ganska mycket mat på restaurang också. Och nu kommer ju faktiskt regeringen fatta ett beslut inom kort om ursprungsmärkning på kött på restaurang. Och det tror jag är oerhört viktigt steg för att man också som konsument ska kunna liksom leva sitt, med sina idéer fullt ut. Så att man inte bara liksom kan göra det när man handlar mat hemma. Ja, det är ju inte bara på restaurang. I offentlig sektor serveras det ju 3,2 miljoner måltider dagligdags. Men det är också restaurang. Ja, men ja precis. Ja, storkök är också restaurang. Ja. Men... Jag vill ändå komma in på en annan liten sak som jag tror är oerhört viktig. Och det är att ni vet alla de mattrender som är nu. Den kunskap som vi har fått med oss i klimatarbetet säger ju ändå att vi måste minska konsumtionen av kött och öka konsumtionen på grönsaker. Livsmedelsverket säger att 5 grönsaker och frukter om dagen är det man rekommenderar för att må bra. Eller 500 gram säger väl Världshälsoorganisationen ungefär. Och det är ju väldigt viktigt då att fundera på vad händer nu när vi ser den här vegetariska trenderna växa fram med vegantrenden och vegetariska livsmedel. Vad är det som ökar nu då när vi har chansen att öka mängden frukt och grönsaker? Ja, och där vill du ett politiskt ansvar också, tänker jag, att stödja en ytterligare svensk produktion. Ja, men alltså jag vill också säga det att det som ökar nu väldigt kraftigt, det är det som är högprocessat, industrialiserat, importerat. Soja och andra typer av produkter.
Jag tycker att det är helt otillständigt att man inte nu går in i de här diskussionerna och funderar på vad är det vi ska äta för att öka konsumtionen av bra frukt och grönsaker. För det är faktiskt inte frukt och grönsaker som kommer med vegantrenden, utan det är de här bulkvarorna. Det är soja, majs, vete och palmolja och hela bidvitten. Det är de produkter som produceras mest i världen industriellt. Det är de som har bäst förutsättningar att öka med vegantrenden. Det kommer inte göra ungdomarna glada när det går upp ett litet går upp för dem hur mycket bekämpningsmedel, hur mycket industriell produktion som ligger bakom det. Så vi behöver öka den svenska produktionen för att möta den gröna trenden. Men det måste jag säga att jag tycker att Orkla gör ett väldigt bra jobb i att driva liksom ärtan och sånt som är väldigt liksom, det är mycket protein och skapa nya recept och att förändra bilden att det inte behöver det handla om. Ja. Det finns, men precis, jag försöker provocera lite för att ni förstår. Men det finns ju glädjeämnen också att lyfta fram, men de behöver vara många fler. Bra, nu ska vi släppa in lite fler också. Anders, du vill kommentera på det här först. Ja, men det måste man ju nästan göra. För det första så finns det ju faktiskt soja som produceras på ett ganska bra sätt. Men inte i Sverige. Nej, men inte i Sverige. Och det är väl här då, men då får jag ändå slänga tillbaka den bollen till våra kära politiker. Liksom. Och nu har vi ju chansen faktiskt att göra någonting här. Va? För att absolut, vi har anamma. Det är ett jättestort, eller det börjar bli ett väldigt stort varumärke just på veganska produkter. Liksom. Och det växer så det knakar. Det växer så det knakar. Och vi ser ju framtiden här att här behöver vi göra ett proteinskifte. Sen om vi får de proteinerna just från de här grönsakerna, det kan man ju diskutera liksom, så att säga. För jag tror inte riktigt det kommer funka. Men däremot det man skulle kunna göra, det är just att satsa på den här typen av nya proteinkällor i Sverige som är vegetariska, liksom, som kan ersätta soja. Va? Där livsmedelsstrategin, satsa på innovation, satsa på forskning, satsa på växtförädling. Just do it, du har chansen. Det är bara att köra. Anders Högberg, vem ska ta kostnaden för den omställningen? För det kostar ju också. Ja, men alltså omställning, alltså kostnad, alltså allting kostar pengar här, va? Ja. Och låt mig säga så här, Orkla betalar ju mer pengar, alltså om vi inte hade prioriterat det svenska köttet till exempel, om vi inte hade ställt krav, vissa krav som vi gör på när vi köper saker och ting, va, så är det klart att då hade vi fått lägre råvarukostnader. Mm. Och genom att köpa svensk kött till exempel så kostar det lägre. Så vi betalar en del av den kostnaden, liksom. Det gör vi. Sen tror jag så här, att det finns en gräns för om vi tycker att det är ett problem att vi har billiga livsmedel för att vi har en industriproduktion av livsmedel. Då tror jag vi har ett globalt problem att försörja 10 miljarder människor i framtiden. Så då måste vi ställa den frågan. Det ska vi ställa den frågan. Den är lite större för just den här panelen. Absolut. Skulle jag säga, eftersom vi ska försöka hålla fokus på så här, varför äter vi inte mer svenskt. Sara Berger, hur mycket svenskt kan vi äta egentligen? Nu äter vi varannan tugga. Mm. Sådär. Vad är rimligt att tro att vi skulle kunna äta? Oh. Den är ju fråga, men det är klart att vi kan odla kiwi i Sverige. Nej, men jag kan väl i alla fall hålla mig inom mitt segment. För sig. Jag tror att det finns stora möjligheter för grödor som vi odlar här att bli i stort sett självförsörjande. I takt med att vi blir duktiga på lagring, duktiga på odlingsplanering, växtförädling, hittar liksom ett sortiment som konsumenten också vill ha. Men jag tror också att den här bekvämlighetstrenden, den går inte riktigt att undvika, utan jag tror vill vi att våra konsumenter ska äta mer frukt och grönt och göra ett hälsosamt val, så måste vi också göra det enkelt för konsumenten att göra de valen. Jag kommer tillbaka till det hela tiden. Gör det enkelt. Men det är viktigt faktiskt. För det är svårt att ta ställning till alla budskap och det är mycket som förväntas av oss. Ja, och det är ju precis som du säger att vi har en ökande trend när det gäller grönt, men vi har ju också den här något jobbiga trenden att vi blir så sjukt bekväm också. Allting ska gå snabbt och det ska vara serverat och det ska vara så himla enkelt. Så vi har en bekvämlighetstrend att möta. Marcus Wahlgren Coop, hur möter du de här två tydliga trenderna i din butik? Det ska vara bekvämt och så ska det vara hållbart. Ska jag säga.
Men det kan man göra. Man kan ju sticka ut i alla ändar. Nu går jag fram igen. Nej, det kände jag också. Det var skitkonstigt. Det veganska, det var rätt kul. För vi blev faktiskt den bästa veganska butiken också förra året. Ni blev den bäst. Genom White Guide så blev den butiken som var bäst på veganskt. Så okay. Vi har satsat jättemycket på veganskt. Mm. Samtidigt som vi gjorde det så tog vi beslut att vi ska satsa jättemycket på kött. För att kunna tänka en hel sida i vår tidning nere på Gotland. Det finns veganskt i änden och kött också, sen är det samsynker det. Och alltså gotländskt kött. Och det är veganska också gotländskt? Vad sa du? Det är veganska sortimentet också gotländskt? Ja, halloumi finns till exempel. Det är lite inne nu, för halloumi är inte bra tydligen från utlandet. Men det finns ju på Gotland. Det är bara det att vi lägger fram det. Men så står man och tittar på den, så kostar den 55 spänn och så kostar det 35. Så blir det liksom kunden, fan, vi tar den där 35. Men tyvärr än så länge, men nu har vi breddat ut där, så jag ska komma tillbaka till våra hela ytan i hyllan. Men ju större ytor vi kan lägga för den gotländska halloumin, såklart så säljer vi mer av den då. Så det är det här som vi håller på att jobba med och få trycka bort. Och då bestämmer Coop, Ica, Willys, alla de här bestämmer ju själva hur hyllan ska se ut. De har alltså planogram på alltihopen. Där då, planogram, vad är det? Planogram, det är alltså ett, hur hyllan ska se ut. De bestämmer hur hyllan ska se ut, både tack, Coop bra, och Ica. Och att det ska stå så och det ska stå så. Och sen har man någonting konstigt som det gotländskt eller någonting sånt. Då får man ta det längst ner på hyllan eller så får man lägga det någon annanstans. Så tycks ska de. Eller så går man emot det och så gör man helt tvärtom. Man sätter upp det gotländska mitt i hyllan. Man märker upp det så att det syns väldigt tydligt. Och sen är det upp till kunden vad de ska välja för någonting. Så det finns även ett, inte bara på färskvaror utan det finns faktiskt hyllan också. Vi har gotländsk senap, vi har inte slått senap. Utan då är det gotländska senapen vi ska visa upp. Men det är en miljörörelse att flytta handeln i butikshyllan. Ja, exakt. Ja. Så vad skulle du vilja se att andra handlare gör där ute? Ja, och ta med initiativ och gå mot strömmen, kör lite på vad de tror och vad de tycker. Tycker vi det är viktigt med hållbart, då måste man faktiskt bli hållbar. Då måste man göra det fullt ut och då kan man inte bara... vi pantar våra personalflaskor, sen tycker man är duktig på hållbart. Det finns 180 frågor inom White Guide när de gick igenom hur man ska bli en hållbar butik. Och då ska man jobba på dem allihop. Så att, ja. Sara, ungdomsparameter. Men jag vill gärna fråga dig, hur mycket pratar ni med varandra handlare emellan om just de här sakerna? Alltså att vinna ett pris och det liksom står i tidningen, det är ju fantastiskt. Men hur mycket jobbar ni faktiskt ihop? Vi är ju 9 butiker på Gotland. Vi blev den 10 när vi öppnade en butik till under sommartid. Så nu är vi 10 butiker på Gotland. Vi pratar jättemycket. Mm. Allting som vi gör när vi tar bort fruktpåsen till exempel och sätter dit en avfallspåse, för den kan ju den nedbrytbar direkt. När vi tar in det så tar de andra butikerna successivt in det också. Mm. Så vi går kanske bräschen för dem och sen de andra butikerna. Och vi skickar upp all vår information och alla nya saker vi gör skickar vi till Coop centralt. Mm. Eller då ut blir våra andra Coop-butiker. Men jag pratar inte med Ica att nu gör det här. Ja, det förstår jag. Men... nej. Men de har av sig lite då och då. Jaha. Köper vårt bröd nu bara för vi tillverkar det på Gotland. Okay. Så det är rätt coolt. Men Maria Gardfjell, vi har ju några av världens striktaste lagar när det gäller djurvälfärd och växtskydd till exempel. Och samtidigt har ju svenska bönder svårt att konkurrera med pris. Vi har en livsmedelsstrategi på plats. Men vad gör du som politiker här och nu konkret för att gynna svensk produktion? Ja, en sak som händer kort. Runt... ja, absolut, jättekort. Offentlig upphandling. Många säger så här, varför kan inte kommunerna köpa svenskt kött? Kommunerna kan köpa svenskt kött. Jag var ju tidigare kommunalråd i Uppsala. Då bestämde vi att gränsen för köttinköp till kommunen var svensk djurskyddslag. Punkt. Och då köper man svenskt kött. Det är jätteenkelt att göra det här runt om i hela offentliga sektorn. Men det är ju nu viktigt, tror jag, att fundera på vad kan politiken göra framåt? Och vad är liksom det viktigaste nu? Miljöpartiet var det parti som i valet 2014 hade som en punkt i vår lista att vi ville ha en livsmedelsstrategi. Den kom. Så att jag är väldigt glad över det. Men det räcker ju inte med att ha en strategi. Nu måste man ju göra saker. Och det jag tror att är några av hindren för att utveckla svensk grönsaksodling till exempel, det är ju att hitta bra affärsutveckling så man hittar lönsamhet i att satsa på det här på gårdsnivå. Att kunna kombinera odling av grönsaker med lokal försäljning och lokal livsmedelsproduktion och sådana saker. Det kan också vara en nyckel till framgång. Där har vi ju Eldrimner som det nationella centret i Sverige som utvecklar småskalig livsmedelsproduktion.
Det är ett jätteviktigt komplement till den storskaliga. Därför det här är också någonting som säljer det svenska väldigt starkt. Det blir ännu godare. Men vad vill du göra mer då, utöver det som redan, de existerande delarna som finns? Sen tror jag också att man måste börja fundera på kunskapen och möjligheten att anställa i den här sektorn. Det är väldigt många lantbruk i Sverige, och framförallt på grönsakssidan också, som inte får tag i kunnig arbetskraft. Då behövs det utbildningssatsningar och sådana typer av satsningar. Sen behöver vi hitta det här stad och land. Ni vet, hur ska vi kunna få det här kretsloppet i framtiden att fungera? Har vi resurser i städerna som kan vara användbara för utvecklingen? Till exempel värmerester från fjärrvärmen som kan värma växthus som spillvärme till exempel. Så vi kan odla fler av de här tomaterna i Sverige. Vi måste börja tänka på nya sätt. Och då tänker jag så här, vi har ju redan börjat tänka på nya sätt. Det odlas ju jättemycket basilika i källare i Stockholm. Det vet ju alla som har läst om sånt. Det är en ganska liten del av den totala produktionen. Ja, men då kan jag säga så här. Det här är ju klart överskattat. Det här är någonting som man skriver väldigt mycket om och pratar väldigt mycket om. Men man glömmer bort att vi har liksom världens främsta växthusodlingsverksamhet i det här landet. Alltså, det här är ju ett område där vi redan kan. Om man ska prata om innovationer och försöka fånga de här riskkapitalisternas satsningar, så ska man nog gå mer ut på gårdarna och försöka göra satsningarna där istället. Mer ut på gårdarna, de delarna. Om vi säger så här då, vi lyckas, vi producerar mer av de här och möter de här trenderna som är mer grönt och mer svenskt kött. Vi lyckas med den här produktionen. Vilken är den viktigaste faktorn för att få oss här ute att då välja det i butik? Vad är den viktigaste faktorn för att vi ska göra det ute i butik? Marcus? Kort. Kort. Utbildning eller visa upp vad det verkligen är för någonting. Att man ser en... Utbilda personal så att de kan berätta om maten där ute. Ja, utbilda svenska folket så att man kan se att en lamm, ska du odla lamm i Nya Zeeland, så ser man ju stora arer där bara står de här stackars lammen i insamlat litet bås. Mm. Alltså visa upp hur det ser ut i utlandet vid de stora produktionerna. Och sen kan man se här nere när vi har havsutsikt och de går där och betar på någon natur. Och det har de faktiskt. Det kan ni göra på Gotland. Ja, det är faktiskt sant. Så ja, men det har de. Utbilda och berätta mer i butiken. Mer. Oh. Anders, Orkla. Enskilt viktigaste för att... Ja, nej, men det vi kommer att göra, det är ju att jobba med hållbarhet generellt. Vi kommer att satsa på det svenska, för vi kommer att bygga in det i våra varumärken och sälja via det. Va? Så då är det, och då blir det enkelt. Det blir enkelt att jobba med... Vad betyder bygga in det i våra varumärken? Låter lite fluffigt. Nej, men alltså ett av de största värden vi har, det är varumärkena. Det är ju som en symbol. Det är ju som en symbol. Det är därför det är det vi använder i vår kommunikation. Har vi det inbyggt i våra varumärken, då, klart då blir det så att man kan välja det utifrån de kriterierna vi har satt upp att vi gör, till exempel svenska. Så enkelt är det. Det är ungefär som svensk märkning. Ni bygger in det i era varumärken, alltså in i era produkter, och då blir det det faktum man väljer svenskt eftersom allt är svenskt i Orklas produktion. Ja. Perfekt. Sara Berger, Sydgrönt. Ja, men min käpphäst är ju synliggöra och tillgängliggöra. Att verkligen presentera svenska varor och se till att det är lätt för konsumenten att flytta handen i hyllan. Att göra ett enkelt och medvetet val. Det tycker jag är det viktigaste. Förenkla det ute i hyllan. Sara, ungdomsbarometern. Gör icke-svenska produkter dyrare. Så. Höj priset på det som vem här kommer från utlandet. Maten är för billig. Ja. Det var ju intressant tycker jag. Ja. Jag tror också att det är väldigt viktigt att fortsätta berätta om vad de svenska värdena, varför det är viktigt att välja svenskt och vad det står för, det tror jag. Så att om var och en av oss gör liksom vår läxa och det blir tydligt och synligt i butik, så hjälper vi till väldigt mycket till att göra de enkla valen ut i butiken. Vi fortsätter att driva med märkningen och kommunikationen runt det. Maria Gardfjell, du får absolut också säga vilket som är det viktigaste. Det är klart för det. Ja, men jag tror att man måste tänka nytt, och det är nog det viktigaste. Och en sak som jag har tänkt på mycket, det är att alla de som jag känner som odlar någonting hemma, en liten stadsodling i balkonglådan eller lite mer i sin villaträdgård, de brukar få en väldigt stor respekt för hur svårt det är och hur gott det är. Och de väljer i väldigt stor utsträckning bra, ekologiska, lokalproducerade den svenska maten. Så börja odla hemma? Ja, men jag tror att man ska inte underskatta. Det kanske också är någonting som gör att man kan få upp ögonen för
den goda maten. Mm. Bra. Jag tänkte att jag ska släppa in frågor för er. Jag ska bara nämna att en del som inte har diskuterat här i panelen och som jag personligen brinner för ganska mycket, det handlar om ute på restaurang. Vi nämnde det lite kort här då, för vi äter ju mer och mer ute. Och jag ställer envetet frågan varje gång jag äter ute. Var kommer råvarorna från? Det kan generera de mest märkliga svar faktiskt. Men det tycker jag att vi alla ska göra. Så här, fråga mer där ute. Sen märker jag att när jag uppmanar folk att fråga, då tycker de så här, jag kan inte gå på krogen och vara så här jobbig. Så här. Men jag bara, du betalar ju för maten och du vill veta mer om den. Så att, var mer jobbig ute på restaurang och fråga var maten kommer ifrån. Så visar det också ett intresse för kockens arbete. Man kan göra det på ett kul sätt. Man kan säga så här, när man äter ute så kan man fråga om djuren också har fått äta ute. Så kan man göra, om man vill faktiskt. Absolut. Nu, har ni några frågor så är ni välkomna. Snabbt här. Eller du är snabb upp med handen menar du. Måste inte vara snabb. För mikrofonen. Jättespännande debatt. Jag var på ett motsvarande seminarium i Almedalen för 2 år sedan. Och då ställde moderatorn frågan till panelen. Och panelen bestod av hållbarhetschefen på Coop, Lidl, Hemköp och någon mer. På handeln så fanns det ekologiska tomater från Holland och i den andra så var det då närproducerade tomater. Och vad skulle de här hållbarhetscheferna välja? Och alla sa att det var de ekologiska tomaterna som var grejen. Och så var det en debatt om det och de hade lite diverse olika argument. Ett var att närproducerat, det fanns ingen bra definition på det. Närproducerat kan produceras lite hur som helst. Ett exempel var potatisen som är odlad på Gotland kunde transporteras till något stort transportlager i Hamburg och så vidare. Mm. Och så var det en massa utsläpp och grejer. Så vad säger den här panelen om, och de var väldigt samstämmiga. Och lite tillbaks till Saras där kommentar om att det inte är så himla lätt. Mm. Och inom parentes så äter jag varje morgon yoghurt från Valio, finska Valio, ekologisk yoghurt från Valio och skäms inte över det. Ja, det är bra tillägg i och för sig då. Men det, Sara, vill du börja? Ja, det är väl naturligt att jag svarar på den eftersom vi odlar tomater då. Men jag inser ju att vi har ju kanske lite att göra på utbildningsfronten just där att berätta om mer om just hur vi odlar tomater i Sverige. För att en del är ju naturligtvis transporten till butik. Men det handlar ju framförallt också om hur man värmer upp växthus, vilken typ av energi man använder. Att man faktiskt idag i Sverige inte använder någon besprutning utan man använder biologisk bekämpning. Man recirkulerar vatten, man samlar upp regnvatten. Alltså svenska tomatodlare skulle jag säga är världsklass bäst på att odla ett liksom hållbart alternativ. Så att jag tar med mig den som en liten passus att verkligen sprida ordet om den svenska hållbara tomaten. Sen är du kanske inne på en intressant fråga. Så här, vad betyder ordet lokalt? Och närodlat. Ja. Vad är det egentligen? Men vi ska släppa in lite fler folk också. Så att vi jag får... kan svara på frågan. Men jag också. Ja, absolut. Jag också svara på frågan. Ja, då får ni svara. Ekologiskt, närproducerat. Perfekt. Ja. Så. Och det finns i vissa lägen, men sen kan man faktiskt ändra sig. Man kan testa en svensk och testa en svensk igen istället för en finsk. Men jag skulle svara ekologiskt på den frågan. Därför att det är godare. Och också för att om man nu ska prata om svensk produktion av tomater så ska man veta det att allt är från Holland, utom vattnet. Växthusen är från Holland, substratet är från Holland, fröna är från Holland. Liksom allt kunskapen är från Holland. De tomaterna de är också ganska mycket från Holland faktiskt. Och det ekologiska får växa riktigt nu. Hur lärde vi tomatgate? Nu, var det intressant. Nu får vi nästan höra. Alla tomater är från Nederländerna. Nej, så är det ju naturligtvis inte. Men holländarna är ju duktiga tomatodlare, men vi har ju också fantastiskt duktiga tomatodlare i Sverige. Och där tror jag att just hur saker och ting framställs, där har ju vi under en 10-årsperiod jobbat extremt mycket med miljöinvesteringar hos svenska tomatodlare. Så jag tror jag får bjuda ner dig på en liten rundtur och berätta lite mer om hur den svenska tomaten framställs. Ja, de ekologiska svenska odlarna är naturligtvis ännu bättre. Du menar tulpaner? Vad sa du? Var det tulpaner och så? Nej. Där har vi en fråga. Hej, jag heter Per-Anders Jande och jag har en fråga om
Det här som du nämnde, Sara, om att göra det utländska dyrare. Och det kanske är svårt att göra det direkt, att bara allt som är utländska blir dyrare. Men jag tänkte fråga dig, Maria, om ni från rikspolitiken diskuterar någonting om miljö- och klimatskatter på mat som kanske skulle slå hårdare mot det som är sämre för miljön. Det kanske är lättare att genomföra. Och pengar man får in från det skulle också kunna återföras till det svenska hållbart jordbruk. Så jag undrar hur diskussionerna går kring sådana lösningar. Hur kan politiken styra det där? Skatt som styrmedel för att vi ska käka mer svenskt. Ja, alltså dels har ju där januariavtalet där har vi ett program för 15 miljarder i grön skatteväxling. Jag ser mycket fram emot att man mycket väl skulle kunna lägga miljöskatter på viss produktion och föra tillbaka pengarna också till svensk jordbruk och utveckling av grönsaksproduktionen i Sverige till exempel. Och sen så när det gäller skatt på import, det är ju väldigt komplicerat. Men Miljöpartiet, vi har ju ett förslag på att vi borde lägga en extra skatt på importerat kött som är producerat med stora mängder antibiotika. För att det är ju ett av de riktigt stora hälsoproblemen i hela världen. Och där vi skulle behöva tydligare avtryck av vår svenska linje internationellt. Men du öppnar ändå upp för, ja, det låter ändå som det finns en rimlighet i frågan som är ställd. Ja, här har vi en fråga. Hej, jag heter också Sara faktiskt. Men jag tänkte att jag är liksom den medvetna ungdomen här då från ungdomsbarometern. Nu kommer svaret. Exakt. Nej, men jag är student från Lunds universitet och skulle säga att de flesta i min umgängeskrets är väldigt medvetna om både svenskt, hållbart, ekologiskt, alltihopa. Men när vi kliver in i butiken så vi kan inte tänka på det. För det är alldeles för dyrt. Och ni nämnde det dyra och sa att nej, men det är inte det folk bryr sig om. Men det är det enda vi kan tänka på som studenter. För jag lever på CSN. Och jag vill bara höra vad panelen har att säga om det. För det finns inga alternativ. Ja, du hänvisar till den här rapporten från EU. Där pris och smak kom på fjärde plats. Ja. Ja, men det är för dyrt att välja svenskt. Maria och Sara, det är för dyrt att välja svenskt producerat. Ja, alltså jag själv barn som precis har varit student och vi hade många och långa diskussioner. Och det var faktiskt så att man ibland fick supportera för att man skulle kunna välja framförallt vissa produkter när det gällde att handla ute. Men det som också hände, det var när vi hade de här diskussionerna, det var att de började laga mat själva och tillsammans med sina kompisar. Så att man på det viset fick ner kostnaderna och gjorde... Jag förstår det. Alltså. Och sen är det så att det är ett val att göra. Och jag förstår och jag är väl medveten om att det är en utmaning. Men man kanske inte behöver göra allt. Man kan göra lite. Man kan börja med något. Och sen så får man tänka att man över tid kan öka upp det i så fall. Men det ligger mycket i det som Sara sa. Att vi har en ganska låg andel av vår matkrona. Går till vår inkomst går till mat. Var man ska börja? Ja. Om man är en medveten ung student som gärna äter vegetariskt, vill köpa ekologiskt svenskt, vilka livsmedel ska man börja med? Om du pratar om man ska välja det vegetariska. Jag skulle tipsa om de basprodukter som finns. Havregryn, matvete till exempel. Ersätt dem med den importerade. Titta på dem och se hur du kan använda, hur du kan jobba med dem. Addera till grönsaker i säsong. Grönsaker till exempel. Rotsaker. Titta på vad du kan göra med det istället för mycket av den import som finns. Och sen någon gång då och då, när du väljer kött, då väljer du ett svenskt kött. Och då vet du vad det står för också. Mm. Det är mitt tips. Svenska ägg, fantastiska. Ägg är en underbart livsmedel. Och i Sverige så har vi unikt bra ägg också. Som är absolut säkra på goda bra. Man kan titta på det och variera. Men basen, spannmålsprodukter skulle jag vilja säga. Mm. Dessutom så ligger det i linje med, mycket i linje med de rekommendationer som Livsmedelsverket gör. Att öka på. Anders från Orkla, du får en minut på dig att säga hur ser du till att det blir enklare för Sara här? Eller inte enklare, men billigare att köpa svenskt. Alltså, och priset är ju viktigt. Oavsett vad många konsumenter säger i undersökningar när det kommer i butikshyllan så finns det en klar prioritering och det är ofta priset. Liksom.
så är det, så jag ser ju denna liksom. Alltså det här för mig handlar det här om proteinskiftet liksom, till exempel liksom. Det handlar ju både om miljö och klimat, men även hälsa liksom. Och det här är inte svenskt liksom. Men om du tar anamma, det är europeisk soja. Men det är faktiskt det mest hållbara och det mest vad ska man säga, som ger den bästa smaken som vi kan erbjuda idag, va. Vi hade gärna sett ett svenskt alternativ till den där sojan. Och det är väl den passningen som jag gav till Maria här, liksom, att det ser vi gärna. Vi vill gärna vara med och utveckla detta på ett eller annat sätt, va? För att göra det här ännu bättre och göra det mer svenskt än det är idag. Men det är i varje fall producerat i Sverige. Jag ser att ni vill flika in ännu mer. Jag tror att det finns ytterligare frågor här. Och vi gör så att vi stänger just den här scendelen, för det finns ytterligare seminarier som ska kliva in här. Men ni stannar väl kvar? Absolut. Bra, då har ni lovat det, för då kan vi fortsätta dialogen nedanför scenen. Och stort tack för att ni kom och lyssnade. Jättebra. Och tack för att ni också var med på webben. Och med det tackar vi vår panel. Sara Berger, vd Sydgrönt. Maria Forshud, huvud vd Sverigemärkningen. Maria Gardfjell från Miljöpartiet. Och Marcus Wahlgren, butikschef Stora Coop Visby. Och Anders Högberg från Orkla. Och Sara Frölinglind från Ungdomsbarometern. Så, då fick jag be alla namnen också. Innan ni går så skulle jag bara vilja säga att det ligger två broschyrer här ute. Och ni får gärna ta med en hel bunt av vardera. Den ena är hållbarhetsredovisning från Sydgrönt. Där det står om svensk odling av svenskodlade grönsaker. Och här, sen har vi också ett tips och inspirationshäfte här om mat från Sverige. Med en härliga recept som man kan använda. Och lite fakta om den svenska produktionen. Så ni får gärna ta med många ex och dela ut till vänner och bekanta och så vidare också. Bra. Tack så mycket för att ni kom. Och så går ni hem och odlar nu också. Bra.